En av de snällaste personerna på den här servern är ju Duno. Duno har gett mig en massa diamanter, massa böcker, beacons och en massa andra dyra, jobbiga grejer att skaffa. Och idag så tänker jag att vi ska vara snäll tillbaka mot Duno. Så min plan är att vi ska bygga ett stort paket vid hans hus och fylla paketet med en massa fina grejer. Jag tänkte att vi ska ge honom ungefär 300 diamanter och jag ska försöka fånga in 3 otämda katter som man kan använda till sitt katthem. En massa name tags och lite andra goda saker. Och fråga inte vad som hänt här. Jag har ingen aning vem eller varför det är massor med honung i mitt hus. Men ja, tack till deras bror. Det är fint. Alltså på riktigt, det ser ganska snyggt ut så här. Ändå, en fin detalj. Men jag lär ju ta bort det ganska snart. Men nog om det här. Diamanterna har jag. Jag har ju minst 300 diamanter som jag skrev till honom. 64 D-block, 64 gånger 9. Ingen aning vad det är för någonting, jag är inte bra på matte. Men 300 av dem ska vi lägga in i paketet. Det svåraste, det är ju att fånga 3 otämda katter. Det är ju definitivt den svåraste biten. Hade ju typ varit enklast att bara köpa en massa katter av honom och sen ge tillbaka dem. Men nej, det hade ju varit för enkelt. Så vi ska be oss ut, fånga katter nu. Let's go, hey ho. Och här har jag faktiskt lyckats fånga den första katten av minst 3. Jag har ingen aning om jag ska få tillbaka den till Valyria. Här är vi just nu. Och jag ska ju få in den typ i mitt hus tills vi har byggt paketet. Så att jag har ingen aning om vi ska frakta den här lilla katten. Okej, det går med rep. Nej, jag är bara ute och raster katten liksom. Det är inget konstigt med det. Nu måste vi hoppa. Aj! Hörru! Jag är bara ute och raster min katt. Det är fan jag skjuter mig då. Kom här. Spring ifrån den där gubben. Men alltså, har du problem eller? Ärligt talat. Va? Just det, tänkte jag. Duno, han har ju verkligen hjälpt mig på senare tid. Alltså, jag har ju dött jättemånga gånger. Och Duno har varit den första personen som har kommit och hjälpt mig att få tillbaka mina saker. Det känns som att jag skyllde honom det här. Eller hur, katten? Ja, jag skyllde honom. Jag ser sorteringen! Wow, goddammit vad du skräms! Hörru du, lägg av med det. Jag går bara med min katt här och du... Fan dig. Nej, jag tappar. Snöret. Kom här. Men... Aj! Jag gjorde... Ah! Ah! Spring, kissemissen! Spring! De är livsfarliga monster! Spring! Aj! Ja, vi får vara försiktiga. Men vet du vad? Jag ser en säng där borta. Vi måste sova. Kom upp, kissen. Oh, så, nu. Nu ska vi se att de här jäkla monsterna försvinner. Så kan vi gå hem. I fridfullhet liksom. Här har förresten Duno byggt en jäkligt cool bifarm tror jag, va? Kolla, han har byggt den med flygande bin. Det är skithäftigt ut. Äntligen hemma! Okej, vart ska vi förvara er under tiden då i frågan? Ska vi bara bygga upp en jordhög här där vi förvarar er så länge? Måste man döpa dem här också kanske? Jag får med att om inte man har name tag på dem så kan de despawna. Vi döper er också, det är lika bra. Katten vi fångar nu heter ju definitivt typ Greta. Hon känns som en Greta liksom, eller hur? Greta. Ja, måste jag hoppa nu? Ja. Greta, 1 av 3 katter fångade. Nu flyger vi iväg och ska göra samma sak minst 2 gånger till. Oh my god. Katt! Stanna! Stanna! Så, haha. Du, vilken fin katt. Du är jättefin, hörru. Så. Nice. Då ska vi döpa dig också. Ska se, jag måste koppla loss dig först. Så. Vad heter du? Du ser ut som en Roger heter du. Här har Roger. Så, Roger och Greta. Då har vi 2 av 3 katter. Och nu ska vi fånga den sista. Där har vi dig, sista katten. Stanna, stanna, stanna. Jag ska inte fånga, jo jag ska fånga dig. Men stanna, så tack. Åh, vet du, du ser faktiskt ut som en katt som vi har haft IRL. Som heter Maja. Då har vi namnet på dig, du heter Maja, kom här. Åh nej, det börjar bli natt här. Så frågan är om vi ska ta en säng. För vi vet ju hur det är att gå på natten. Ah! Spring, kissemissen, spring! De är livsfarliga monster, spring! Jag baxar en sängar, säg inte det till byborna bara. De blir rätt sura. Döper vi dig till Maja, så. Och så Maja, ska du få komma ner här bland de andra roliga, trevliga kattkamraterna. Så ja. Bam! Då har vi 3 av 3 katter här.
Och nu är egentligen nästa steg att börja bygga upp paketet. Och jag har faktiskt byggt upp en liten design på kreativservern som jag tänker att vi kan bara snabbt hoppa in och kolla in så ni får se hur paketet kommer se ut. Och sen bygga upp det så kan vi klippa till det sen. Så att in till create-servern, Emil. Och bam! Här har vi det! Paketet som jag tänkte bygga upp bakom Dunos hus. Och i det här paketet då ska vi lägga in katterna, diamanterna och annat smått gott grejer som du nog kommer förmodligen tycka om. Här ser man också min första design på paketet. Men skitländan är tärful. Men här har vi designen. Så, nu byter vi igen tillbaka till DQ-servern och så bygger vi upp det här och sen klipper vi till det. Vänta, just det. Ni har ju faktiskt inte sett på min kanal här, så har ju inte ni sett Dunos hus. Så vi kanske borde visa det först innan vi överraskar. Så bara kolla på det här. Wow, alltså man får den här mäktiga känslan. Det här är mäktigt. Och det är inte nog med att han liksom har byggt hus och berg och allting. Han har ju byggt grejer runt omkring också. Som gör det 1000 gånger mer häftigt. Alltså kolla in den här tradinghallen. Och här har han en jäkla hund också. Var är det för hunden? Den där hunden ser livsfarlig ut. Och här var han hade djuren, ja. Just det. Så jäkla häftigt. Jag ska flyga upp här till hans hus också. Det är typ så här jag vill att mitt hus ska kännas när man kommer in. Fast mitt hus är inte i och för sig klart, men jäklar vad häftigt. Det är liksom så mycket detaljer. Bara att han liksom satt papegojor här uppe. Bara sådana detaljer liksom. Nej, riktigt coolt. Nu är frågan, vart ska vi bygga paketet då? Ska vi bygga det här någonstans? Jag ville bygga det vid hans hus liksom, men det här paketet är jäkligt stort. Så frågan är om vi ska bygga det här bakom. För då kan vi lura in han i huset och in på baksidan. Och då när han kollar ut från baksidan av huset, då kommer man se det här gigantiska paketet där. Det låter som en ganska bra idé. Vi köper det. Och nu så har jag fixat stället där vi ska bygga upp paketet. Och först tänkte jag att vi ska bygga det där. Men jag tyckte det blev för långt ifrån. Så jag kommer be honom att gå ner här. Och sen gå hit. Och bam, här nedanför ska jag panga upp det här stora fina paketet. Och jag har all material med mig. Så det är bara att vi börjar bygga. Det värsta som skulle kunna hända nu är att Duno joinar precis nu när jag bygger upp där. Det skulle inte vara så kul. Och då kommer jag se vad jag håller på med. Och då kommer inte paketet vara helt klart. Och jag har inte lagt i alla grejer och liksom. Nej, det skulle inte vara bra om Duno joinar. Och bam! Då har jag byggt upp hela paketet. Det blev ju faktiskt riktigt snyggt det där ju, tycker jag. Utsidan i alla fall. Sen, nu ska vi få in alla fina grejer i paketet också. Katterna och diamanter, lite guld. Det ska vara lite andra roliga grejer som man kan få nytta av. Men själva paketet i sig tycker jag ser riktigt bra ut. Så nu är nästa steg som sagt att fylla det här. Det är ju väldigt ont. Snäll Bove, låt katterna vara. Snäll Bove, tänk inte ens tanken hörru. Och in här då. In här. Så. Nu kan inte ni rymma va? Ni kan inte hoppa upp här va? Right? Okej, men nice. Då står hörni, då har vi fixat allting. Katterna är på plats, diamanterna är på plats, guldet är på plats, ironet är på plats och två kölkelådor.
fyllda med annat gott. Här har vi jättemycket iron, lite mer guld, en diamant horse armor. Här har vi en jäkla massa shadow logs, name tags, fisk, rep och en beacon. Och då tänker ni, varför ger han fisk och rep, Emil? Snälla. Och name tags, vad fan, är han inte värd mer, tänker ni? Men grejen är att Duno driver ju ett katthem. Till alla han säljer så ger han iväg fisk, rep och name tags och grejer. Så då tänker jag att det här är ju som en liten donation till katthemmet också. För jag vet, ärligt talat vet jag inte vad Duno vill ha. Alltså han är en sån här människa som... Jag vet inte, han är svår att läsa av Duno, men jag tror han blir glad över det här. Det här är över 300 diamanter som ligger här i. Så att, bara där är ju en jäkla fin grej. Sen tre nya katter till hans katthem som man kan använda, plus en massa annat godheter. Jag tror Duno blir jäkligt glad för det här. Nu måste vi bara försöka få in Duno på servern. Jag vet inte hur jag ska lyckas lura in honom. Jag ska kanske skriva till honom och be om att jag behöver hjälp. Så får vi se om jag lyckas med det här, så återkommer jag. Okej, nu har jag skrivit till Duno. Jag skulle behöva hjälp med en sak inne på 90GQ. Hade du kunnat hoppa in en snabbis och hjälpt? Det går fort, skrev jag. Ah, han svarade, han skrev ja. Så han kommer komma in. Hallå. Ja, tjena. Ja. Kan du bara följa med mig? Ja, ha en grej och behöva hjälp med. Ja. Det är ju så här, Duno, att du har ju varit en jävligt snäll individ under lång tid. Du har ju liksom alltid ställt upp när man har dött, så du kommer där och pushar en tillbaka och gett en massa grejer och så. Ja. Så att jag tänker så här, att det är liksom, det lite är min tur nu, Duno, och ge tillbaka lite. Så att jag har faktiskt en liten present till dig. Okay. Ja, så att jag vill att du följer med här så kan du öppna din fina present. Wow. Tack så mycket. Ja. Du kan kliva upp här på trappan och så bara hugga in vid det rosa, så får du din lilla present där inne. Okej, tack, tack. Då ska vi se. Mm. Nej. Oh my god. Oh. Det otämda katter som du kan ha till ditt hem, eller till ditt katthem. Men alltså, oh my god. Ja, vad fan, alltså det har ju varit så jäkla schysst att bara liksom pusha när man har dött och kommer gett en diamanter och grejer. Så att jag tyckte att fan, du förtjänar det här, tycker jag. Okej, ja. Ja då, det är jag som ska tacka dig, du var så jäkla snäll. Så. Det här förtjänar du, tycker jag. Så att det är ungefär 300 diamanter. Nej, Men det här måste ha tagit jättelång tid, eller? Ja, alltså det har tagit en stund. Dels så katterna var ju svårast att fånga, tycker jag. Och sen att mina ihop diamanterna. Det har varit jobbigt, för det har ju varit monster igång. Och jag är ju inte den bästa på att överleva. Så jag har ju dött ett x antal gånger när jag har varit nere i gruvorna. Men det var värt det. Ja, tusen tack, alltså, wow. Ja då. Reperna och nametags och fisken, det är ju rent till katthemmet, tänker jag. Så här, ren donation. Ja, det är perfekt. Och så beacon, du lånade ut en beacon till mig innan. Så då tänker jag att, ja vad fan, jag ger tillbaka en beacon. Så har du ju alla de här blocksen här också som kan användas för att powera en beacon. Ja, det är perfekt. Ja. Tack. Ja, men varsågod, du då. Det här har jag velat ha gjort jäkligt länge, så nu är det skönt att nu kan jag bocka av det här, liksom, ge tillbaka grej till du nu. Ja. Ja. Så, nej men varsågod, du får göra vad du vill med det här nu. Nu är jag klar med den här grejen, nu ska jag gå och redigera den här videon. Yes, det är så sagt. Ha det bra, du nu. Detta. Han verkar bli jäkligt glad, Duno, i alla fall. Så det var kul. Och som jag sa, jag vill ha gjort det jättelänge. Han är värdvända diamant och guld och allting i den där presenten är Duno värd. För han är så jäkla schysst människa, Duno. Och nu när Duno har fått sitt paket så är den här videon slut. Så tusen tack för att ni har kollat. Och glöm inte att ge den här videon en like och prenumerera. Vi är faktiskt uppe i 3300 prenumeranter i detta nu när jag spelar in den här videon. Så det är riktigt fett. Ni får det så bra, ni. Så ses vi och hörs vi. Hej då!